Hej! Ja, fan vad ni är här. Ja. Kommer ni när jag är ute och promenerar lite? Ja, det... Ja, det är så jävla typiskt det där. Ja. Nja. Då kan vi passa på att ta en liten rolig historia. Eller vad tycker ni? Ja, okej. Ja, det är väl det. Tjatmoslet. Det var så här va. Det var en gammal gubbe. Han låg på... vad heter det? Sjukhus. Mm. Och låg där i sitt sjukrum en dag. Så helt plötsligt fick han diarré. Han hann inte in på toaletten så han bajsade ner hela sängen. Det hela laken var fullt med bajs. Han tänkte, herregud vad pinsamt. Vad ska jag göra med det här då? Kom han på det. Jag kastade ut lakan genom fönstret. Han fick ihop lakan. Noggrant och så kastade ut genom fönstret nedanför på gatan. Det gick den A-lagare. Han fick hela lakanet över sig. A-lagaren började brottas med lakan och bajs. Det bara rann och det sprutade runt omkring medan han brottades med lakan. Efter ett tag då kommer en annan man gående förbi och frågar, vad fan har du på med? Ja, det sa A-lagaren. Du kommer inte att tro mig, men jag har just börjat skiten med spöket. Hitta!